har man lite tävlingsinstinkt så tycker man detta är skitroligt. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget? Jo, det är bra. Själv? Jo, det är jättefint. Nu är jag på ett konstigt ställe. Är det här ett garage eller vad är det för någonting? Ja, detta är egentligen en gammal charkfabrik som har blivit lite renoverat. Så att jag hyr ju lokalen så att... Vad är det du sysslar med här? Ja, jag håller på med någonting som egentligen kallas för slot racing eller bilbana. Så jag har byggt en bana som är 46 meter lång, 4 spår. Vänta nu, hur lång sa du? 46 meter. 46 meter? Men alltså, det måste ju ha kostat förmögenhet att sätta ihop det här. Ja, det är rätt mycket pengar. Någonstans 100-150 000 kanske med allt. Svårt att räkna så exakt, men någonstans där. Herregud. Egentligen kan vi väl börja upp i depån, för där ligger ju lite svensk historia kan man väl säga också. Alla bilarna här i depån, det är från Le Mans 1970. Det året körde 3 svenskar. Ronnie Peterson, Reine Wiesel och Joakim Bonnier. Som liten grabb så satt man ju och kollade på Formel 1 och Ronnie har ju varit en idol alltid ju. Så lite därför, och att det var 3 svenskar som var med så la jag temat där ju. Sen figurer, Hans Hermann är med där, det är den vinnande bilen det året. Och sen finns det lite andra kända figurer som Enzo Ferrari. Står och läser någon tidning eller? Ja, precis. Joe Siffert är där. Och det sitter en kille där uppe som är Jochen Rindt. Så det är ju gamla kända racingstjärnor. Och en del levande och en del tyvärr bortgångna. Alltså ska man titta på racing så var det ju tidigt. Alltså Knutstorp ligger ju bara 1,5 mil härifrån. Så där var man ju så på newsrace när man var en liten knatting. Och lite där så kom ju racingintresse och hela den biten. Sen har det ju alltid varit för dyrt att hålla på med att köra själv och så då fick man välja lite mindre varianter. Fortfarande ganska dyrt men inte i samma härad. Så lite därifrån kommer ju själva intresset på bilar och hela den biten. Och hur länge har du hållit på med det här? Jag kom ju till en kompis, det var 2009 och hans brorsa hade byggt upp en bana i hans källare. Och vi var där några stycken och det var människor många som jag inte kände. Så att, fantastiskt rolig kväll och det där startade egentligen mitt intresse. Och fick idén att kanske jag skulle göra någonting likvärdigt. Och tänkte jag har ju lite plats över i det ena rummet där inne så att hittade jag ett program, Ultimate Racer, där man kunde rita in banor och lite så. Och sen spårade det ur ganska totalt där. För att det blev ju att jag ritade in hela rummet och det var ju helt knökfullt kan jag säga. Så att man fick stå lite ute i köket när man satte på bilar och lite så. Men vi har haft fantastiska trevliga tillställningar där. Och sen åkte jag till Italien 2010 med 5 andra killar och körde en 24 timmars tävling. Och det var ju NSR då, en tillverkare på bilar som är de bilarna som jag gillar mest ju. Och det var ju de som stod för tävlingarna och det var en upplevelse som det går liksom inte beskriva för att det var samma år som det här vulkanutbrottet var ju. Så vi fastnade ju 3 dagar där nere extra ju. Och så då fick vi, av någon anledning så var det någon som frågade oss om vi ville komma och kolla på en grej och det var Europas längsta bilbana, 89 meter lång, 6 spår, en polystil. Så vi fick vara med där på måndagen efter den ordinarie tävlingen och köra lite. Och, alltså det ändrar lite min uppfattning. Italienare, fantastiska människor. De var så välkomnande och hjälpte till. Och ja, riktigt, riktigt trevligt. Så att det blev väl det som gjorde att jag blev riktigt biten också. För det är en fantastisk gemenskap med alla som kör. Och ganska hjälpsamma allihopa faktiskt. Även om man vill behålla de bästa tricksen kanske för sig själv så någonstans så hjälper man varandra ändå. Men vad kostar bilar och sånt där då? Alltså du kan ju få en mindre bra bil för kanske 300 och en riktigt bra bil för 800-900 kronor. GT3-klassen, 4 bilar från den. Corvettor, lite BMW, lite Mercedes. Den är lite äldre, detta är ju
70-talsbilar kan man väl säga. Det finns lite olika chassi. Normalt så är det ett svart, lite medium mjukt ju. Och sen detta blåa ganska mjukt. Och detta väger i stort sett ingenting. Det är det lättaste då. Och sen finns det något som är hårt, stenhårt, och det kör man lite på träbana. Har man lite guppigare banan så vill man ha lite mjukare chassi så att det kan röra sig lite. Numera har man lite fjädring i motorvägen också. Så att bilen reagerar precis som en vanlig, så när du accelererar så trycks den liksom ihop. Fjädring finns i 3 olika sorter, mjuk, medium och hård. Så att det finns ju lite olika motorer med olika varvtal. Här ser man ju lite skillnad på dels på motorer. Lite mindre motor. Inte samma vridmoment. Hur många bilar har du egentligen? Jag har några stycken. Alla människor jag besöker, de samlar på någonting. Ja men Jesus. Där är väl bara NSR-bilar där tror jag. Sen finns det väl lite Scalextrics och på sidan så är det väl lite mer blandat. Lite Ninko och lite så. Det var ju för sig inte så oväntat att du skulle ha massa bilar. Nej, och det var egentligen när jag började så tänkte jag nej det ska jag inte ha så många, det är rätt så dyrt. Men det skett sig rätt snabbt. Det är ju ganska roligt. Alltså sitter man och kollar på nätet så kommer det ju nya grejer hela tiden. Alltså, det handlar hur mycket som helst egentligen. Men... Det är bra att ha. Ja, precis. Men vad är det för handkontroller man använder då? Vi kallar det bilbaneracket. Bilbaneracket? Eller ja, det är någon som sa det en gång så det har fastnat lite. Så ja. Det är så det är attacken. Där känner man ju, alltså då, har man den långt ner så blir den mjuk igång. Sätter man den lite högre upp så kommer bilen, då reagerar den direkt. Och skulle man ha en bil med en väldigt stark motor i så kan man ändra och få lite mindre effekt på motorn på den. Och sen den sista är bromsen. Och den är väl kanske den som man labbar lite mest med, som man hittar liksom precis så att bilen glider igenom. Tekniken är att få bilen så rak igenom svängen som möjligt kan man säga. Så fort du börjar sladda och kasa lite så tappar man tid. Så de labbar man rätt mycket med. Och det är ju en smaksak många gånger. Vilket som, en del kör med mycket broms och en del kör med väldigt lite broms. Och en del med mycket attack. Så att... Shit vad fort det går alltså. Det är ju millimeterprecision när man står och kör alltså. Släpper man lite för sent så kör du av. Och då, när vi kör dem med lite större tävlingar vi har haft där så har du kanske råd med 1 eller 2 avkörningar mer. Sen så är du inte med bland en topp 8 kanske. Varvrekordet är Oscar som har det och officiellt på en klass GT3. Det är 11.37. Men det beep-ljudet, är det när du gör ett... Ja, det är lite olika, men när man slår sitt eget bästa varv under heatet så klickar det till. Och sen säger den till om du skulle slå varvrekordet på banan och sen, eller på spåret. Och sen säger den till om du slår varvrekordet överhuvudtaget, alltså för alla 4 banor. Så. Det är inte du som har varvrekordet på din egen bana? Nej, det är inte. Men alltså, hade du min bana så hade jag ju stått där 24/7. Ja, men det gör man kanske ibland, men inte... Nej, alltså... Jag är nog den som kör minst egentligen, för att jag tycker det är ganska trevligt att sitta och snacka och lite så när vi har folk här. Och låter andra köra ganska mycket. Så att, det är många, och det är många som är duktiga, fantastiskt duktiga. Jag har haft en årlig tävling när vi kör 12 timmar. Vi är 4 lag, 4 förare i vart lag. Och då kör man ju 40 minuter i sträck. Och det är lite som ett maratonlopp faktiskt. Man är rätt trött efter man har kört 4 sådana stinter, så är man ganska så slut i huvudet. Det är nog det roligaste när man kan köra lite längre. Då har man ju råd att köra av någon gång och lite så. När vi kör så startar man där nere under bron och då tar man sin bil. Sätter man jag har lite klisterlapp på. Så sätter man det på rutan. Så att när du kör av någonstans så ska ju kurvväkten kunna se på bilen. Ja, blå. Så sätter han det på blått spår igen så att man sätter det på rätt spår. Och det är ju viktigt för annars så kan ju någon ge full gas på rakan och så är någon annan i en kurva så smäller det ganska så hårt. Men blir man inte så jävla stressad när alla startar samtidigt? Jo. Du märker att du är liksom med en halv kurva efter hela tiden. Då blir det väl att man gasar för mycket? Det är det som är lite det svåra. Det är att hålla sig så pass lugn. Man ska ju köra om på rätt ställe. Man kör ju inte om på en ytterkurva för då kan ju någon liksom ge en liten skjuts med rumpan. Så att,
Det gäller ju att tajma det hela tiden. Sen kör man ju lite olika. Om en del kör med mycket broms så stannar de kanske innan om man själv rullar längre. Så man är olika snabb på olika ställen på banan, så att det är ju så. Och det är där adrenalinet kommer och det blir lite ryckigt i fingret ibland. Så att pulsen höjs. Själva bygget av banan tog 1 år ungefär. En del av byggnaderna hade jag byggt innan, så att då får man räkna in lite tid på dem också. Och sen lite renovering och så av lokalen. Så att det tog väl nästan 2 år sammanlagt att få ihop hela bygget. Vilket jäkla jobb du har lagt ner alltså. Mm. Helt sinnessjukt. Det är rätt stort. Det är ganska svårt att få in hela bilden. Man vill ju ha så mycket bana som möjligt att köra på. Tills en viss gräns, och gränsen ligger lite här, för till sist så tappar man ju synen lite grann. Blir det för långt bort så vet man ju inte när man ska släppa så att bilen bromsar och så. Jag har ju hittat många idéer på nätet, kan jag säga. Och sen när man letar saker i just skala 1.32 så är det lite svårare, för modelljärnväg är ju ofta lite mindre. Så det har ju varit nästan den största utmaningen, att hitta grejer som passar i skala 1.32. Men det kommer lite efterhand. I början så var det ju byggnader och så jag var ute och letade. Och då hittade jag ju ett engelskt företag som heter Magnetic Racing som hade börjat göra byggnader. Så där köpte jag några stycken. Och köpte lite efterhand. Så den sista jag byggde är den paviljong André Lambert. Så den blev färdig nu för kanske en månad sedan. Och där har jag nu börjat inreda med lite möbler. Köpt kylskåp i skala 1.32 och colaflaskor och ölflaskor. Kommer lite efterhand. Alltså det är rätt många projekt igång samtidigt, för man håller på och pillar lite med både det ena och det andra. Internet är ju bra idag. Kan man sitta och leta ganska länge. Nu kommer det ju rätt mycket som man kan 3D-printa och lite så. Man ser på figurer och så att det dyker upp lite mer. Så att för det är nästan det som har varit svårast. Att få tag i figurer i rätt storlek. Så de är lite trevliga också. Vad var det mest pyssel här då? Alltså här är ju någonstans mellan 60 och 70 kilo gips. En del på bergen är gips och en del är ju, det heter väl polystyren tror jag. Det är ju en typ av tätare frigolit som går att köpa bland annat på Bauhaus. Och den blir lite lättare än när man ska arbeta. Det är mycket kniv och man försöker dra och repa. Och sen är det när man målar så har jag väldigt lös färg. Har kanske 4-5 olika färger i då grå och brun och lite olika nyanser. Så börjar man liksom uppifrån och bara nästan låter det rinna ner. Och så låter man det torka och sen det sista man gör det är att ta väldigt tunn svart. För det lägger sig i skrevorna så det blir lite djup i bergen. Jag tycker det blir väldigt, väldigt naturtroget. Och sen vissa delar ur bergen är gjorda i en gjutform. Så du har tagit gips och hällt i en form och så sätter man i det, sen så använder du lite gipsbinda och papper är det rätt mycket och bygger i och lägger ut. Man har olika gräs. Det här gräset kan man ju verkligen känna. Det är något som heter statiskt gräs. Så att man har en liten sil som är kopplad till ett batteri. Håller över så. Först limmar man, sen håller man så. I och med den statiska elektriciteten så reser sig gräset upp. Och det finns i alla olika sorter. Jag tror någon som är kanske nästan 10 millimeter långt. Sanden i sandfållorna har jag hämtat på ett ställe i på en liten lekplats. Tagit lite där och silat så man får bort det största. Och sen är det ju mycket lim. Trälim och blanda och lägga ut. Här är mycket timmar nedlagt, säger jag. Trädet har inte legat ner innan, så det är en skada som har skett under ett race. Men det gör inget, det ser helt okej ut. Och det är alltså materialet där är ju hämtat upp i skogen här, så att det är rätt så naturligt på det viset. Bara torkat det och strött ut det sen. Så att sen kommer det ju lite efterhand som man bygger också, så att allt har inte funnits i tanken så, utan så har man suttit och kollat på någon annan bana på nätet och lite så och fått någon idé där och tänkte så kan jag göra där. Så att det är en liten process. Det är inte ett färdigt koncept i huvudet. Du ser på byggnaden där så är det lite text.
Det är ställningen på 1970 års Le Mans. Som jag har klistrat in lite där. Så att det är lite sådana detaljer som lite så. Det finns ju många roliga grejer att köpa kan jag säga. Är det dyrt? Ja, det kan man säga. Det blir ju lite så i och med att man ska handla det på nätet så får du ju fraktkostnad och hela den biten. Så det blir ganska dyrt. Alltså en sån skylt är ju 600 kronor utan. Och det är lite så. Man handlar kanske bara en eller två saker och då så kommer det ju från lite olika ställen i världen så det kostar en del att få hem det också. Alltså i England har de ju lite där de står och säljer och så. Men egentligen så är ju denna hobbyn är ju störst i Spanien och Italien. Brasilien är också ganska stora. Alltså ska jag lägga till mer nu så ska det ha någon form av historia också. Lite som denna bilen. Att den kommer ju få en hylla här med lite belysning och lite så i och med att det är en kompis som har fått designa bilen det är rätt stort. Men han fick designa den här bilen i USA? Ja, i USA. Så att, nej, det är fantastiskt. Han är sjukt duktig tecknare. Och jag tror de flesta som har läst bilsport eller håller på med någon bilsport, de vet vem Lörs är. För att en liten ikon, galet duktig med en penna. Och även med ritprogram numera. För er som är motornördtittare kanske känner igen numret på den här bilen också. Det är någon som har stulit min design på Relianten. Men vad är roligast då? Att köra eller att hålla på och pyssla? Alltså jag tycker ju bägge grejerna är lika roliga. Det blir ju mer adrenalin alltså när vi tävlar så är det ju sjukt mycket adrenalin. Det kommer en och annan dum kommentar ibland för att man är i tävlingshets och lite så ju. Så att, men alltså vi är ju ett fantastiskt gäng här omkring som kör lite då och då och man bjuder in dem lite på söndag eftermiddagen och vi bara sitter och snackar, fika och kör lite och försöker sätta bästa tider och lite sådär. Så man triggar ju varandra och tuggar lite på varandra också, självklart. Är det någonting du saknar nu då? Nej, inte egentligen så ju. Just nu är det inte så många idéer faktiskt. Utan skulle jag vilja göra någonting framöver så är det ju bygga en bana i trä istället. Där man kan lite fler val på doseringar, på kurvor, kurvradie. Bilarna går ju lite mjukare på en slät bana. Här blir det lite hoppigt emellanåt ju. Så att det är väl kanske nästa projekt någon gång. Men det får dröja lite. Nu är vi ju några banor runt omkring här som har öppet med, alltså vi öppnar ju lite med jämna mellanrum så. Söker man lite på Facebook så hittar man nog några stycken ju. Men det, alltså, man kan hyra den här då eller? Ja, absolut. Och vill man som grupp hyra min bana så det är helt okej. Det är bara att gå ut på nätet på Facebook och kolla på Poly Raceway så kan man komma hit. Helst ska man ju vara en 8 minst. Då har man mest utav. För att 4 sätter på bilar och 4 står och tävlar mot varandra samtidigt. Så att. Är det en åldersgräns på det här eller? Ja, jag försöker ha 15 år för att det är lite för dyrt för att man ska kunna ha de yngre. Det går ju att sätta ner spänningen på banan så att man kan ha, då får alla vara i den yngre kategorin i så fall så att det inte blir tråkigt för de som är lite äldre. Så att det är lite för dyrt. För det är inte bara det är en lek men det är en dyr lek. Det är inga barnkalas? Nej, inte direkt kan jag säga. Det är inte aktuellt. Hörru, vilken fantastisk bana. Tack så mycket. Hatten av, så att säga. Tack. Och hit kommer jag komma tillbaka och säga att det här ska jag prova på riktigt. Ja, jag tycker jag. Du är välkommen hit. Det är skitkul att tävla kan jag säga. Just nu känner jag mig kung. Jag tror att jag kommer att gå hur bra som helst tills jag har kört ett varv. Ja, precis. Hur jäkla svårt det kommer att vara. Ja. Men du, jag får säga på återseende. Och tusen tack. Ja, tack själv. Det ska bli spännande att se resultatet. Vi hörs. Ha det. Hej.